Hi again. Tänkte bara avsluta det här nu. Jag tänker inte fortsätta. Mina nya vänner som var med i YouTube-film som jag gjorde för några dagar sedan har nu velat att jag ska ta bort den filmen efter att det skrivits en massa på Flashback och även kanske på andra ställen, vad vet jag. Där det är ju en sanning vem jag är. Jag är ju i stort sett pedofil. Och jag satt i timmar och försökte beskriva och förklara återigen hela min resa i detta. Och att vara frigjord, öppen. Någon slags naturlighet kring det här. Det fungerar inte, för att det folk ser och deras fantasier som de har, det är det man grundar sin uppfattning om folk. Inte någon slags vetenskapligt förhållningssätt. Där jag har visat gång efter gång att det finns tydliga kopplingar mellan makt och kontroll och människor som har det, och pedofilnätverk och satanism och diverse märkliga saker som handlar om våld. Det känns tråkigt. Jag har varit ganska ledsen och nedstämd faktiskt. Jag har gått igenom en hel del saker i den här resan. Varit på SOS och blivit utredd vad det gäller vårdnad om min egen son. Och inte fått, så att säga, de har inte hittat några belägg för att jag har gjort någonting som inte ska vara okej. Men trots detta så står det ju saker i denna utredning som är direkta felaktigheter och som är tagna i stort sett ifrån som stod i tidningen gällande grooming och att jag kontaktar unga tjejer, vilket jag inte gör, utan det är jag som har frågat, och det är det som är skillnaden. Jag utmanar och tycker att vi ska ha en jämställd sexualitet, och det är en viss skillnad. Och jag har också satt ner foten mot hela det här Mantis projektet, skrivit att jag tänker inte fortsätta med det här längre. Svara i telefonen eller svara på deras chattar eller så, utan det räcker nu. Trots att mina vänner också har läst och svarat i telefon och vet att de här finns och tror på dem. Och dessutom en utav dem är telepatisk. Så är det här för svårt, och det går inte idag. När ingen annan träder fram och man gömmer hemligheterna om telepatisk förmåga och de andra som har kontakt i och haft via hemliga militära projekt och diverse. Och då blir liksom allt det här alldeles för stort, alldeles för svårt, och människor väljer att tycka att jag är galen, eller jag är psykotisk, eller jag är pedofil, eller har sexuella böjelser eller något sånt, trots att jag jobbat i skolans värld i 25 år och aldrig åkt på någonting eller gjort något olagligt eller så. Jag har heller inga böjelser för barn, och det är det som är själva grejen i det här, att barn ska få vara barn och vuxna är vuxna. Varför inte människor kan ta de här kopplingarna vad det gäller makt och kontroll kopplat till sexuell läggning och våld och så. Det är däremot lite konstigt, kan jag tycka. Men jag tror att man väljer istället sina egna fantasier. Man tolkar det man ser och överför det till en sanning. Det är vad jag tror. Jag vet inte faktiskt.
Ja, som sagt var, det är lite trist nu och lite tungt. Jag vet inte vad som kommer att hända faktiskt. Det skulle ju varit roligt att få pengar till att visa hur man skulle kunna bygga upp ett annat hållbart system. Någon slags utopia. Och det är sannolikt det som Mantis från Atlantis vill att vi ska göra.